Tjena, Checke 78 här. Du får jättegärna kommentera mina klipp och glöm inte att gilla och subscriba. Tänkte börja en liten nostalgiserie med gamla härliga spel. Finns faktiskt ganska dåligt med det på YouTube. Gamla spel Let's Play på svenska för gamla spel. Kan ha sin anledning att det finns dåligt med det, men det finns väldigt mycket på engelska på all, ja, stort sett alla gamla spel som finns. Inte så jättemycket på svenska av vad jag har kunnat hitta i alla fall. Så därför tänkte jag, då kör vi en liten sån serie. Och första spelet i serien blir Medal of Honor Allied Assault, som ni ska få se här. Ja, enjoy! Då kör vi här med Medal of Honor Allied Assault, MOHA. En riktig gammal klassiker från 2002. Och det kanske man kan se när man tittar på det här, att det är ju ganska så gammalt. 12 år på nacken, men en riktig klassiker och riktigt bra gameplay. Framförallt så tyckte man ju det 2002, då det inte fanns så mycket konkurrens när det gällde den här biten. Upplösningen är som den är, grafiken är som den är, men rätt kul att spela ändå, måste jag säga. Okej, new game kör vi då. Och om ni händelsevis skulle ha spelat det här spelet, så ser ni ju här nere att jag har ju redan mission 1, vilket betyder att jag har gått igenom basic training. Jag får ju göra det igen här, så ni också får se hur basic training ser ut. Den är extremt svår och jag är så glad att jag klarar den. Pay attention. Ska man göra det med? Okej. What? Don't bomb me. Okej. Använd musen för att titta på alla fyra tornen. Så svårt uppdrag. Hey, I think I did it. Yes. Forward key. Press your backwards key. Press straight left to move left and straight right to move right. Using these four keys together with the mouse is critical. WASD tillsammans med musen. Helt nytt, aldrig hört talas om för. Okej. Objectives. Approach the tower indicated by the arrow on the compass. Can it be this one? Now notice that the arrow on your compass is pointing at one of the towers. Yay! The arrow points to your current objective. As you near your objective, the ball bearings on the compass will move closer to you. Jag vet. Approach the tower indicated by the arrow. Jag har gjort det redan. Good. Now press your objective key again. Get over to the wall to the north. Yay! Det bara magiskt trillar ner häcken, det där. Har ni sett på de snygga kanterna här, buskanterna och träden? Det är så himla snyggt gjort, måste jag säga. Okej, nu skulle vi hoppa. Space använder man för att hoppa. Konstigt, va? The duck key. Anke-knappen. Okej. The duck key. Yeah. Jag tror vi kan klättra upp för steg. Så. Approach the explosives and press the use key to pick them up. The use key. Notice that an image of the explosives is appeared in the upper right corner of your view. Okay. This shows you the items in your inventory. The other image represents the radio through which we are communicating. Image of the explosives has appeared on the okay. Tank. Explosives on the tank. Jag tror jag klarar den. Gömma. Jag vill ju se lite av explosionen. Nej, jag har 10 sekunder på mig. Okej, 5 sekunder. Vi gömmer oss lite. Boom! Wow! Okej.
Det här är lite roligt, måste jag säga. Lyssna. Okej, ska jag öppna dörr? Han säger inte vilken. Förra gången öppnade jag den vänstra. Jag försökte öppna den vänstra först och då var den låst. Och så gick jag till den högra och då var den öppen. Alltså borde den högra vara öppen nu, eller hur? Ja, ah, it's locked! Så alltid den första man tar är låst. Det är lite häftigt. Okej. Okay. Åh, jag har 99 health. 100! Yeah. Okej, okay, som ni ser kan jag inte plocka upp den här. Då lämnar den andra. Va? Jag kunde ta bara... Aha, man fick vänta på att man skulle säga... Nej! Bok eller vad? Ja, skitsamma. Ja, jag får fram pistolen först. Okej. Okay. Colt 45, classic weapon. Shoot the target 3 times. Boom, boom. Skjuter man mitt på så blir det här uppe. Det var ju lite roligt, men okej. Okay. Go to the next room and pick up the Thompson. Press E. Switch to the Thompson submachine gun. Yay. By pressing the SMG key. I have. You may reload any of your weapons at any time by pressing the reload key. Undrar vilken det är. Kan det vara här? Reload your weapons before going into combat. Shoot that target 20 times with the Thompson. 20 times. Boom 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 boom. Oj. Det var nog mer än 20. Japp. 30 var det nu. Okej. Switch to the Springfield 03 sniper rifle by pressing the rifle key. The rifle key. Press the secondary attack key to toggle the sniper scope on and off. Aim hey. The scope at the farthest target. Cool. I love sniper rifles. 3. Hallå, det var 3. 4. Okej, han kan inte räkna. Eller det är jag som inte kan räkna. Jag tyckte det var 4. Okej. Select the fragmentation hand grenades by pressing the grenade key. The grenade key. A grenade's primary attack is a long throw. Use the secondary attack for... Det här är lite häftigt, jag lyckades med innan. Om man högerklickar då så är secondary för att kasta kort. Men jag når inte fram där egentligen, men studsar jag in och ser om jag kan lyckas igen. Nej, jag lyckas inte. Ah, skit och så. Fasen, förra gången så lyckades jag studsa in den där, men ja, okej, om vi gör så här då. Yay, jag studsade in den. Nice. Okej, ska vi se om vi kan träffa här. Jag tror man ska sikta typ här nere. No, too high, där då. Ja, det gick bättre. Boom, okej, och här skulle man sikta lite ovanför tror jag. Nej, jag var så klantig så jag till slut på granaten. Okej. Nu har jag några chanser här. Okej, jag tror det är typ där. Nej, lite högre. Yay. Boom. Okej. Go to the next room and use the machine gun. Yeah. Efter snipers är väl machine gun roligaste. Shoot. Boom, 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 boom. Basic training over! Ja, det var lite lagom basic training. Inte som vissa, men man får hålla på en vecka. This training should help you keep your head under fire. You're dismissed, Lieutenant Powell. Good luck. Good luck. Yay, I did it! Okej, det var basic training. Och vi stoppar den här videon här. Mission 1 kommer i nästa video då förmodligen. Tack för att du tittade. Glöm inte att gilla och kommentera och subscribe till min kanal såklart. Så ses vi igen. Tack för att du tittade. Bye bye.